I can't text him. Oh, I can. You see, Pen. Okay. Ja, här har vi en låt som till er där ute. Som handlar om näthat. Ja, och mycket annat grejer. Med. Ja. Mobbning och lite annat. Ja, så det ska det inte vara. Det var kärlek ska det vara. Ja. Och låt skiten brinna. Ja, heter låten. Ja. Så att ni kan tända eld på er bak. Det var bra. Ja. Alltså mamma. Mamma mia. Okej. Okay. Jag sätter på. Ja. Är det du? Ja, ja. Du måste stå nära micken, annars hörs det inte. Nu. Här finns allt och lite till. Om du bara vågar. Just om du vill, om du bara vågar. Vi, när tårarna tar vid och du sticker mig och mig. Här finns ljuset om du vill. Yeah.